Ja, jag vill ha hjälp med min tandgnissling och huvudvärk. Har du haft det länge? Ja, i säkert hela livet nästan. Hur är det med dina tänder? De har blivit nedslipade för att jag kan inte använda bettskena. Jag känner att det påverkar mig så mycket nu. Jag rekommenderar aldrig någon att sluta med sin bettskena, utan man ska ju följa tandläkarens råd. Men vad jag kan hjälpa dig med, det är att du ska bli mindre stark i en av dina tuggmuskler som påverkar hur mycket du spänner din käke. Det är så att du lider av någonting som lite finare heter bruxism. Och det är när man pressar ihop sina käkar onormalt hårt. Och lider av det och får de här biverkningarna på tänder och huvudvärk. Om man tittar så här så har vi en muskel som sitter här som heter masseter. Och det är en muskel som man spänner hela tiden när man är spänd i sina käkar och oftast när man är stressad. Det kan man även göra nattetid omedvetet. Om jag känner på dig och så biter du och då känner man att du är jättestark i den muskeln, verkligen. Och så släpper du av, slappnar av och så spänner du igen. Då känner man även här uppe. Och har du huvudvärk som går upp så här eller? Ja, det är väldigt vanligt. Vad jag då kan göra det är att man kan sätta botox i den här muskeln. Så kan man även sätta lite här. Sen har du flera tuggmuskler så det här kommer inte påverka ditt ätande eller tuggande. Utan vad som sker är att du blir mindre stark här. Du behöver inte äta soppa, du kan äta och du kan bita men du biter inte lika hårt. Botox fungerar ju på det sättet att den förhindrar att nervimpulsen ifrån nervändan når muskelcellen och sätter igång en rörelse. Nervändan avger en transmittorsubstans som heter acetylkolin som man förhindrar att muskelcellen kan ta upp. Och därav blir det ingen rörelse. Så botox bryter ner strukturer på cellytan och när de strukturerna är nedbrutna så bygger kroppen upp dem igen. Och det är på så sätt du får tillbaka din funktion i din muskel. Och en muskel som man inte använder förtvinar ju eller den minskar ju i sitt omfång och det är på så sätt som man smalnar av i sina käkar. Men det gör man inte på 14 dagar. Det tar ju ungefär 1,5 månad innan man ser resultat. Så därför är det rätt kul om du kan komma tillbaka om 1,5 månad så tar man ett uppföljande foto och ser hur mycket vad som har hänt här. Det är ju en bieffekt men det är ju en rätt trevlig bieffekt. För syftet är ju att man ska minska spänningarna i din käke och minska möjligheten för att pressa ihop hårt. Behandlingen går ju till så att jag markerar 3 punkter eller 4 punkter på hur stark du är i muskeln och där injicerar jag botox på varje sida. Och sen när du går härifrån så är de här musklerna fyllda med en vätska som innehåller botox. Den vätskan ligger ju ungefär kvar i 2 dagar. Sen har vätskan diffunderat bort och kvar är bara den verksamma substansen. Men fram tills dess att det har gått 2 dagar så får man inte få en ökad cirkulation eller utsätta området för tryck. För då kan det sprida sig. Och här bak har vi en sportkörtel och dit vill man inte ha någon botox för då kan man bli lite torr i mun. Här har vi en av våra leendemuskler, dit vill vi heller inte ha någon botox så kan man bli lite svag i sitt leende. Det är ingen roligt. Så man ska inte träna alltså på 2 dagar och du ska heller inte sitta och hänga så här. Annars sova och så på sidan, det är inga problem. Du lever precis som vanligt men häng inte, träna inte.